ega lärtat plastemballage kan resirkuleras om igen och bli till nya ting. Att bussen mitt av plast inte bara är till engångsbruk. Och det stämmer att några av plasten inte kan resirkuleras. Men jag syns inte det är god nog grund till att jag ska bara kasta allt i restavfallet och låta allt bli bränt upp och ut av kretslöpet för alltid. Så stol på att du är viktig, att igenvinning fungerar och att det du gör betyder något.